Ja, god morgon. Jättekul att ni kunde komma så många. Vi började med att utannonsera här på .se, men våra lokaler räcker definitivt inte för så här många. Och orsaken till det här, det var ju att vi såg att det här är en jätteviktig fråga. Varför inte någon som har tagit upp den här frågan? Borde man inte lyfta frågan på något sätt om kunskap och digital delaktighet? Och därför sa vi, låt oss då göra det. Nu ska jag se om jag kan den här. Så varför arrangerar vi den här konferensen? Varför arrangerar ingen annan den här konferensen, för kan man ju fråga sig. Och det hoppas jag att andra kommer göra efter oss. Och det vet jag att andra kommer ta upp det här temat. Så att vi ser det här som en liten start just på att prata om digital delaktighet och e-skill, som det heter på e-språk, eller kunskap eller kompetens, just för att underlätta den här delaktigheten som en viktig komponent då. Och varför .se gör det här? Ja, det är helt enkelt vår urkund. Vi är en stiftelse som finns. Vår mening med vårt liv, det är egentligen att se till att vidareutveckla internet. Så i vårt perspektiv är det helt naturligt att se att internet, för vissa är det ju sladdar och kablar och sådana saker, men det är ju faktiskt användarna och tjänsterna som sitter där. Så ska man utveckla internet, då ska man också utveckla användarna av internet. Och vi kan väl tycka att det här har varit en eftersatt fråga, och därför vill vi verkligen lyfta den frågan nu. Jag tycker vi möts lite av frågetecken emellanåt när man försöker lyfta den här frågan. Kunskap, är det viktigt med kunskap? Ja, men det här kan man. Men det är vi verkligen... har ju bredband. Ja, ja visst är det så. Det är väl klart, bara vi rullar ut megabit hit och dit så fungerar allt. Så att formulera den här frågan, det är det som kommer vara fokus på hela dagen egentligen. Digital delaktighet ser vi självklart som en viktig del, men vad behöver vi för kunskap för att egentligen kunna ta till oss det här? Och vi tror att det här är en mycket, mycket mer komplex fråga än den låter först. Och det hoppas jag att den här dagen kommer visa då. Så att vi har en urkund som säger att vi ska göra de här sakerna. Och det är väldigt skönt att ha den tryggheten att veta att är det bra eller dåligt? Nej, men det här är vårt jobb. Hade vår urkund sagt att vi skulle ta hand om katter i Gamla stan så hade vi gjort det. Men nu ska vi se till att utveckla internet. Och då har vi satt upp några saker vi ser som våra värderingar i det här. Att vi jobbar också med den här tekniska delen, kvalitet och stabilitet. Att vi måste i grunden självklart ha ett stabilt internet. Vi tror att kunskap är en viktig del, och vi tror att internet, det är någonting som alla ska kunna ta del av. Så att med den i ryggen så har vi då en verksamhet. Och den här verksamheten, .se, har funnits i 12 år cirka. Men just den här verksamheten att uppfylla urkunden, den är lite nyare. Till att börja med så var det så mycket arbete kring att få SE-domänen att fungera, så att all fokus låg där. Men från 2007 så började vi då fokusera på att göra andra saker också. Och vår verksamhet är uppdelad då i olika områden. Dels djupteknik, som jag inte ska trötta ut er med idag. Infrastrukturteknik. Dels att sprida kunskap. Vi har en fond man kan söka till om man ser att man själv har goda idéer och projekt för att utveckla internet. Och då är det så att säga inte att vi gör om dem, utan vi kan finansiera en del sådana idéer. Men sen har vi det här området som vi nu pratar om idag. Användarnytta. Internet för alla. Digital delaktighet. Och det har vi jobbat med ett tag nu. Ska vi se. Och det var det som var grunden för det här konferensen idag. När vi börjar med det här så sa vi att låt oss inte sätta oss ner och göra en stor utredning. Det här var då i slutet 2007. Utan gå ut på fältet, se vad hittar vi för intressanta projekt där ute. Vem är det egentligen? På något sätt känner vi att det här är ju helt självklart att vi behöver hjälpa användare där ute. Men hur gör man det på bästa sätt? Så vi letade med ljus och lykta efter lämpliga projekt att stödja. Och i något fall så var det någon som kom och knackade på dörren hos oss. I något annat fall så var det vi som sökte upp de här. Och det var just för att vi vill börja den ändan att få lite praktiska erfarenheter. Vad är det för någonting där ute egentligen som behövs? Så att de här projekten har vi genomfört eller är på väg att genomföra. Och jag vet att många i publiken kommer från de här delarna. 1000 förvaltningen i Norrtälje har en liten utställning här ute som ni kan se. Så gå gärna och titta på deras bild på internetbuss om det finns en sådan. Ja, då så. Vi har Kista folkhögskola som kommer vara med i publiken här, som då har en massiv utbildningssatsning
i Kista på Kista folkhögskola. Numerärt pratar vi om hundratals utbildningar just i internet då. Värmdö kommun som också kommer att dyka upp här senare under dagen i paneler som riktar sig mot yngre. Man tar ju för givet att alla yngre har internet och det kommer Värmdö kommun att berätta att nej, så här är inte fallet. Jag tycker det är jätteintressant med bibliotekens satsningar. Jag tror väldigt mycket på att biblioteken, vågar jag säga, har en framtid efter boken. Oh, kanske fel. Nej, men alltså, det är helt klart att biblioteken har infrastruktur, kompetens, personal som brinner för de här sakerna. Så att jag tror att det där är jätteintressant att höra deras slutsatser. Och vi har Sloga som vi också kommer se på en liten film här. Vi har Medborgarskolan och så vidare och så vidare. Så att vi började med att låt oss gå ut på fältet, göra saker innan vi börjar prata. Men sen kände vi att ja, nu börjar vi få så mycket intryck så nu måste vi liksom ha ett sånt här möte och prata om vad det är för något vi har upplevt. Och vi har ju också där ute att det finns så mycket goda idéer och kunskaper och sånt. Så att låt bjud in alla och prata om det här. Låt oss dela den här kunskapen. Vi tror det är jätteviktigt att man nätverkar på det här sättet och faktiskt lyfter frågan. Så om jag bara ska ta några av våra intryck. Och det här finns då dokumenterat i en liten rapport som ligger här utanför. Skriven av Åke Modé som finns här någonstans i publiken. Som bara försökt summera. Och vi gör inget anspråk på att det här ska vara en absolut vetenskaplig studie som säger att så här är det för alla. Utan det här är de intrycken vi har fått från våra projekt. Och börjar man från början här så kan man säga att en gammal sån här myt har ju varit att ja, det är många som har aktivt valt bort internet. Det är inget för mig. Och så kanske det är. Men lite reaktionen som är nu det är att ja, det är så mycket som finns på internet så att det är färre som gör på det sättet. Man inser att man på något sätt så är det här också viktigt för mig. Och därför har det egentligen inte varit svårt att rekrytera till de här olika utbildningsinsatserna jag har gjort. Det har varit den lätta saken. Det har varit viktigt att det är gratis för många som har gått de här kurserna som har arrangerats av olika. Att det där kan ju då låta lite brutalt, men man hör ju faktiskt det också att ja, men det här är ett övergående problem, det är ett äldre problem. Nästa generation, de unga, de alla kan internet och kommer vara jätteduktiga. Alla kommer att fungera på exakt samma sätt. Och det där ser vi också, det där är myt, så är det inte. Kunskapen är spridd och det kommer alltid, det här är en väldigt pågående teknikutveckling och kommer alltid behövas kunskapslyft på det här området. Jag tänker mig att vi i Sverige har ju haft en likhetsdygd väldigt starkt. Att jämlikhet är lika med likhet. Ja. Och att vi ska hitta en standardformulering eller en standardmetod som vi kan kavla ut eftersom alla är lika. Helst en broschyr, för då är det gjort. Ja. För det tryckta ordet, då kan vi ha det på många språk. Och, ja. Sen är uppgiften löst. Är det som har varit en av de stora insikterna för er? Hur viktigt det är med just målgruppsanpassningen? Det är svårt eftersom det är så mycket olika målgrupper. Det här är inte en målgrupp vi pratar om. Utan det måste anpassas till väldigt många olika målgrupper. Så bara i våra projekt så har vi sett att det är yngre, det är äldre, det är invandrarbakgrund. Det är, ja, ni kommer höra under dagen. Mm. Så att, man måste anpassa sig, precis som vi säger, till målgruppen. Då. Så att det, absolut. Ja. Och vi har också slagits av att, och vi såg ju lite på den här omröstningen. Har man nu kört internet i 10 år som de flesta har gjort här så förstår man inte, vad är problemet? Mm. Ja, men om ni tänker tillbaks för första gången ni mötte här så kanske det fanns en viss frustration där man kände att ja, helt självklart är det ju inte. Mm. Det kanske också som så att när ni ska köra en ny applikation idag att ni känner att ja, helt självklart är det ju inte. Mm. Och kommer man då in som helt ny och inte har kört det här tidigare så är det en tröskel man ska ta sig över. Den tröskeln är inte stor, men det är likväl en tröskel. Det tycker jag också. Och det kan både vara en inre om självkänsla för att behärska det eller yttre att man liksom stöter på massa hinder som är svåra. Ja. Man får inte support och det är segt och ditt och datt. Men som du säger, förtroendet, det egna förtroendet att klara av det och så vidare. Man tror ju att det är svårare än vad det är. Vi kommer visa en liten film som precis säger den meningen och den är nog väldigt viktig. Så tilltro till sig själv är en viktig sak, att skapa den tilltron att jag klarar de här sakerna. Att det här och då måste man ha små första steg som man liksom vinner successivt det här självförtroendet. Mm. Precis. Mm. Att många av de som har kommit igång, för att inte säga de flesta,
har man kommit över den här lilla tröskeln så säger man att vad kul, vi vill mer. Jag vill lära mig mer. Så att väldigt positiv respons tillbaka när man säger det. Och att till och med många som då kanske har känt att det här med internet verkar lite jobbigt och så vidare, de skaffar sig internet efter de har tagit sig över den här tröskeln. Det är naturligtvis en ekonomisk fråga också. Har jag pengar att köpa PC och bredbandsuppkoppling och så vidare? Men motivet, man känner behovet, att det finns en så att säga, incitament till att faktiskt ha det här, det är väldigt viktigt. Och vi har sett det just att man har skaffat internet när man väl har kommit igång och förstår vad det är för någonting. Men i många utvecklingsländer så gör man ju liksom kvantsprånget direkt till smartphones. Man behöver inte ha PC och allt det här, utan man tar det jätteklivet också, eller hur? Mm. Så att vi kanske har en lite trögare normal resa. Jag tror att väldigt mycket fokus både här och i alla länder runt om, det har ju varit på de early adapter som heter, de tidiga användarna. Och man har tittat väldigt, väldigt mycket på dem. Man har glömt bort att sen så kommer in folk senare och vi har, ska vi uttrycka oss lite engelskt och säga late adapters också, det finns väl ingen sån term. Men herregud, vi har 25% som så att säga inte har kommit igång. Vad ska vi göra för dem? Och det har varit en icke-fråga. Mm. Och det är det som är väldigt viktigt. Samtidigt tror jag att det handlar inte bara om de här 25% som då kom lite efter, utan hela spektret behöver någon form av kunskapslyft. Så att det är det vi ska försöka argumentera för här under dagen. Mm. Så att en annan erfarenhet var att det tog faktiskt tid att komma igång med de här projekten. Från det att man hade idén till dess att man har rekryterat upp handledare är ett duktiga handledare är naturligtvis en bristvara. Allra helst eftersom det är mycket ideellt arbete som ska göras. Så tar det tid att rekrytera och handledaren behöver sin utbildning och sånt. Så att hela planeringsprocessen för det här slog väl oss att det tog ju ofta ett halvår att komma igång helt enkelt. Men vad vi också har sett positivt där ute är att det finns många eldsjälar. Och eldsjälarna är viktiga i de här sammanhangen. Så att några slutsatser, det finns säkert mer slutsatser, men för oss har det varit viktigt att börja den änden att försöka se vad är det här för någonting. Ett annat fråga som har dykt upp här under tiden, det här med digital delaktighet, vad är det för något egentligen? Är det ett problem eller är det en möjlighet? Det är väl som vanligt, det är både ett problem och en möjlighet naturligtvis. Och börjar man att se möjlighetsdelen i det här, vi ska naturligtvis titta på en andra också sen, men se bara möjligheten, så kan man ju faktiskt säga att vi ligger ju kanonhögt här i Sverige, alla sådana här indexar och undersökningar. Vi har tagit till oss det här med internet. Så att, är det någon som gjort fel? Nej, egentligen inte, utan det är bara det att vi har kommit så långt så att vi kanske har upptäckt det här att i och med att så mycket tjänster nu finns i huvudsak via internet, så blir det så uppenbart för de som inte har kommit på när de andra kanalerna för de här tjänsterna försvinner. Så att jag tror vår insikt i och med vi är unika just i och med att vi har sån hög internetpenetration. Så att de här insikterna finns inte i andra länder än så länge, utan det är vi som ser att tack vare den här höga penetrationen så har vi speciella problem som vi måste ta. Vi har en hög lägsta nivå så att säga i Sverige. Mm. Mm. Och finns det andra kanaler att så att säga utnyttja tjänster och sånt på, så är ju inte det här tillgången till internet så viktig. Men när de andra kanalerna försvinner och det är bara internet som finns som huvudkanal, så blir det ju uppenbart för de som inte har tagit till sig det här ännu att det är än viktigare då. Så att det finns massa möjligheter med det här också. Och ska man vara lite krass kan man faktiskt se det som ren ekonomi i det här. Att det finns ju pengar att tjäna eller spara. E-förvaltning har man ju identifierat som ett område där det finns pengar, möjlighet att spara pengar i offentlig förvaltning. E-handel, fler och fler går över det. Nya aktörer kommer. Om man tänker sig de företag som bedriver e-handel, vore inte de intresserade av att de här sista 25%, eller hur många, Olle Findahl får reda ut de här procenten senare, att de också kliver på det här. Det skulle ju alltså betyda större besparingar i e-förvaltning, nya affärsmöjligheter för andra aktörer här. Så att ser man krasst på det, faktiskt, varför säger inte de här aktörerna mer om att vi är jätteintresserade av att de här sista procenten faktiskt också börjar använda det, tar till sig det hela. Och det handlar inte bara om att man har fått bredband utrullat, utan man måste ha kompetens och kunskap för att hantera det här. Man måste ha ett förtroende för tjänsterna då. Så att visst, man nosar lite på den här aspekten med
med nyttan, med möjligheterna. Vi blev väldigt inspirerade av den engelska rapporten. Vi kommer att få höra lite från England senare här idag. Där man i England hade just börjat med det perspektivet. Låt oss se möjligheterna. Låt oss, vi vet, finns det pengar så händer det saker. Så låt oss se hur stor är potentialen ifall vi får ett ökat användande. Jag tycker det är så vackert uttryck, digital inclusion. Det känns verkligen att alla är, delaktighet är lite fortfarande en mot en, men på ett sätt, även om det är med. Men den här involverande, inklusion låter inte kul på svenska. Nej, inte inkluderande heller. Men det är det vi alldeles strax ska få lyssna på, ja, vad de har lärt sig. Ja, verkligen. Så att vi har börjat på motsvarande och vi kommer här under dagen prata om arbetsmarknadsaspekten och hur, vilken nytta har man av att man faktiskt börjar, kan, fler och fler kan använda internet för sin arbetssökning. Så det ska bli en intressant diskussion som vi har. Vi hade en första utkast till e-förvaltning men den har vi dratt tillbaks för att vi fick en hel del uppmärksamhet. Det var ett stort intresse för den här frågan kan man säga, men vi måste gå över så att säga siffrorna innan vi släpper ut den då. Men att det finns besparingar, det är väl självklart. Så annars skulle inte alla banker och alla andra ha gjort det heller, för de har gjort det. Bankerna har gjort det, men bankerna har fortfarande mer att hämta i, om de lyfter de sista. Men där, vem ska lyfta, vem ska ta initiativet till att de sista faktiskt också börjar använda det här? Bankerna kommer inte göra det. Kommer staten göra det? Jag vet inte. Någon måste göra det. Ja. Ska vi göra det tillsammans? Så att det där är ett sätt som vi kommer att möta på här under dagen. Men självklart så är det då ett individperspektiv i det här. Vad har jag för behov och varför är det här en viktig fråga för individen vi pratar för? Ett delaktighet. Och här så har vi då från våra projekt, vi har faktiskt här i rummet några som har gått våra utbildningar. Och vi har fått så oerhört intressant feedback från dem. Varför är det här viktigt? Så att de här filmerna, fem, ligger på internet. Men vi gjorde en liten special hopkoppling för det här tillfället. Och jag tycker faktiskt, det tar bara 5 minuter. Men det ger väldigt, väldigt mycket svar på frågorna från så att säga fältet. Så låt oss bara titta på den hopmixade. Får ni titta på internet och se de fulla filmerna sen. De är 8 minuter varje film så att 8 gånger 5, det blir en hel kväll nästan. Boris. Där. Jag kunde ingenting om det. Jag kunde inte trycka på en knapp faktiskt. Nej. Så ni började från grunden? Ja, visst. Jag var lite rädd att prova på. Liksom. För vad var du rädd för då? Ja, att det är för svårt och att visa att man inte kan och sen att jämföra sig med de som kan lite. Liksom. Ja. Det är också som är lite pinsamt. Alltså. Var det något som var så där svårt som du var rädd för då? Nej, det var inte så svårt för det är jag som har tänkt att det är mycket svårare än det är. Det var att jag kände mig osäker och att man stressade upp sig i onödan. Och det var ju inte så farligt om man tryckte fel knapp eller något sådär. Så men så jag kände att jag var tvungen att gå en kurs då. De mesta problemen det var ju att man var osäker själv. Att man behöver lite push då att komma igång. Fanns det något som var speciellt svårt att lära sig sen när du gick den här kursen tyckte du? Nej, det gick bara ut av farten. Det var en lätt kurs egentligen. För att man vaknar till liv. Alltså. Om man är lugn lärare så blir man lugn själv. Och det var lätt att förstå vad han tydde på att vad man ska göra och vilka vägar man ska gå. Så det var i princip inte väldigt bra. Alltså. Bättre än vad jag hade förväntat mig. Det är mycket förändrat. Om jag vill komma med data till någon. Jag vill inte röra den datan för att jag är rädd att jag inte blir någon. Kanske blir gå sönder. Och jag kan inte stänga och öppna den heller.
Men nu... Du är inte rädd längre? Nej. Skulle du vilja lära dig mer saker? Ja, hoppas det. Jag bara försöker i alla fall. Lite till. Jag tror att det är ett bra verktyg för många, som för mig då, som har haft svårt att koncentrera mig, sitta still och sådär. När man hittar något som är roligt. Att, för det, data går ju att använda till så mycket. Mm. Både spel och att man kan lära sig saker samtidigt. Just det. Så jag tycker att det är ett väldigt bra verktyg, tycker jag nu då, som har varit väldigt motståndare mot data. Nu använder jag det till att betala räkningar till att börja med. Och det var fantastiskt att kunna göra själv. Mm. Utan att strunta i det eller be om hjälp. Jag fick hjälp av Britt-Marie första gången. Men sist så fick jag göra själv. Hon satt bredvid. Och då, ja, jag kände mig som ett barn på julafton. Det var underbart alltså. Var det. Och jag går in och tittar, läser tidningar. Har börjat gå in på andra sajter och söka upp lite gamla klasskamrater och sådär. Så att jag lär mig, det är jätteroligt. Mm. Är det. Jo, det när man bara tittade på någon program eller lyssnade på någon radioprogram och de liksom brukar säga, ja, om ni är intresserade att se, ni kan gå på www.se liksom. Då tänkte man, ja, men hur gör man det? Liksom? Mm. Man kunde ingenting om hur fungerar den här liksom, datorer och internet. Och, och nu kan jag kan inte så mycket, liksom, men förstår lite mer hur det fungerar. Liksom. Och sen om man vill veta någonting mer, då kan man liksom pröva sig fram. Mm. Så det är jättestor skillnad. Jag är jätteglad att jag fick den här chansen faktiskt. Mm. Ja, men det var precis som när man inte kan läsa och skriva. Liksom. Mm. Men brukar du komma in här och använda datorn? Ja, för jag har en vad heter det nu igen? Laptop. Ja, just det. Ja. Som jag kan ta med mig. Just det. Mm. Och den här, vad är det den heter nu igen? En 3G-uppkoppling. Ja, just det. Bredband. Just det. Nej, vad heter det? Mobilt bredband. Mobilt bredband, just det. Ja. Just. Det är jag som använder det krångliga sättet. Ja. Vad ser du som den största nyttan med internet? Ja, det är ju fantastisk kommunikation. Det är ju en kunskapsgrej som jag trodde inte det fanns så. Det är fantastiskt alltså. Ja, ja. Så jag är helt... Och jag har faktiskt tagit med många pensionärer, de som jag känner, som att de ska börja just det. Med internet. Ja, tacka för de mycket upplysande informationen. Men man kan läsa utredningen, men samtidigt ser man, okej, det här kom direkt från hjärtat, man känner vad som är viktigt. Så att. Se gärna de hela filmerna. Tack så mycket Boris, Helene och ni andra som medverkade i filmen. Ja, det finns inget som blir tydligare än när man förstår för vad det betyder för människan. Och vi har ju alltid haft en strävan att lära oss mer och samla kunskap och bygga banker med kunskap. Och det blir så tydligt, det blir liksom som att få en nyckel in till ett nytt rike. Det blir verkligen tydligt. Mm. Jag ser att min tid börjar springa iväg. Ska jag bara runda av lite? Ja. Mm. Att, jag vill bara säga att en sak jag mött när vi har pratat om de här sakerna, det är att ja, det finns jättemånga viktiga frågor för digital delaktighet. Tillgänglighet är grunden, det vill säga att vi har bredband, att vi har tillgång till PC och andra saker. Så att jag tycker det är väldigt bra det arbete som har gjorts där med bredbandsstrategier och andra saker. Men det är inte det vi pratar om nu, utan vi vill lyfta just den här kunskaps, e-skills eller kompetensfrågan. För vi tycker oss ha märkt att det är en jätteviktig fråga som är lite bortglömd.
Så att inte på något sätt argumentera mot de andra sakerna. Och också då förstå att vi pratar om ett helt spann. Den danska undersökningen som gjordes för länge sedan så delar man in befolkningen i olika grupper. De som inte använder, de som använder väldigt sällan, de som är medelgoda och eliten. Och konstatera att det handlar inte om en klyfta att man bara står utanför eller innanför, utan det finns ett spann där också gäller kompetensen. Och självklart ska man lyfta de här delarna, vilket man i Danmark då siktar på att göra, så är det olika utbildningar man behöver. Det här kommer vi tillbaks till. Tyvärr, Jesper blev akut sjuk, så att Christer Marken kommer hoppa in och dra de här danska erfarenheterna, och därför har vi lite justeringar i programtiderna. Vi drar ner hans tid, vi har så mycket annan information vi måste ta fram. Men de här danska erfarenheterna att just klassa upp kompetensspektra på det sättet tycker vi som är intressant. Och där gör vi då en svensk motsvarighet som Olle Findahl kommer presentera rykande färsk här idag. Så att jag är väldigt spänd på att se vad Olle kommer fram till. Är det en tydlig klyfta eller innanför, utanför, eller finns det även för de som är innanför någon form av spektrum? En annan sak vi kommer att prata om idag som också är väldigt väsentligt, det är vad är det? Kunskap, vadå? Pratar vi om det är någon form av knappkunskap att man ska lära sig klicka på Windows? Ja, det är väl erfarenheten att det går väldigt snabbt att lära sig den delen. Nästa steg är att förstå applikationer, att förstå tillämpningar och använda dem. Men sen en ännu högre nivå på det här som kommer då att diskuteras, det är att om jag nu har den här applikationen, sätter den i sammanhang, utnyttjar den på rätt sätt, vad kan jag åstadkomma med den kunskapen jag har, sätta det i ett sammanhang. Så att det här blir en intressant diskussion senare idag vi kommer tillbaks till. Vad är det egentligen för kunskap? För att ordet är inte så trivialt som vi tror. En annan sak som kommer presenteras under dagen, det är det här är väl bra, men vem gör vad nu då? Vad finns det för goda initiativ? Och vi gör då en första kartläggning som Christer Marken kommer att presentera. Det finns en liten rapport där ute över goda initiativ. Och jag tror att den slutsats som Christer pekar på här är att det finns inte några stora, en stor aktör, en samordning, utan det finns flera små aktiviteter som på något sätt behöver samordnas. Och vi hävdar inte att det här är en komplett undersökning, utan vi har kommit igång med den här undersökningen. Så att det är ett bra första steg att se bara på vad är det. Så att vi kommer tillbaka till den frågan senare idag också. Det här är väl min lilla käpphäst, att jag skulle gärna vilja se att förutom den här strategin för bredband så vore det väldigt trevligt om vi tog fram någon form av strategi för användning där man då väver in sådana saker som att vad är det för kompetens som behövs för att kunna använda det här också. Men vi har en politikerdebatt på slutet och vi får se vad de kan tänkas säga om det här. Så att, vad vill vi med dagen? Jag tror att jag har framgått av mina bilder och jag vill bara peka på den sista punkten och säga att förutom all kunskap så självklart så är meningen med här att ni ska träffas, att ni ska knyta kontakter, ni ska mingla. Och så att dagordningen, den finns och vi kommer följa den. Som sagt, den lilla förändringen vi har det är att Jesper från Danmark blev akut sjuk. Och därför har vi kortat ner hans program lite och därför tar vi lunch redan 11.45. Det är den dagordningen jag har fått ut. Om du står kvar lite, Staffan, så ska vi ta och avrunda med mentometerfrågor, två stycken. Jag får be er att greppa dessa. Och så mentometerfråga tre. Vad era personliga passioner handlar om? Varför tycker ni att en ökad digital delaktighet är viktig? Det kan ju vara att sex av de här sju känns likvärdiga, men försök väl en som ändå sticker ut för er som det viktigaste skälet till ökad digital delaktighet. Är det en demokratifråga? Är det en arbetsfråga? Är det kontroll och självkänsla? Ekonomin? Generellt att lyfta alla till en ny nivå? Sveriges IT-nation eller kraften för social förändring? Vad är det ni personligen brinner allra mest för som vinst i det här? Varsågod och välj och tryck på ert favoritalternativ. Då frågar jag dig, Staffan, vilket du skulle ha truckit på. Det vågar jag, Jo, det vågar du visst. Alltså, tänker man med hjärta så är det självklart. Då handlar det om utanförskapet. Tänker man med plånboken så är det att det finns faktiskt många goda möjligheter att tjäna pengar. Men hjärtat kom först ändå, det gläder mig. Mm. Ja. Demokrati, det var väldigt intressant. Och det tror jag också på är jättespooky att tänka sig att det är väldigt många som inte kan ta del av det offentliga samtalet och de diskussioner som förs. Men, och social förändring, det var väldigt, det här måste ju vara mumma för
politiker att få se att det ekonomin var försvinnande liten, utan och det generella kunskapslyftet. Är du överraskad? Ja, jag är helt förkrossad. Ja, men jag tycker det är underbart. Det är på något sätt att komma åt till vår vaggan i hela vår mänsklighet. Och om vi då provar på just, för att få bekräftat på fråga 14 då, Frippe, nästa. Det här att vi har kanske haft ett väldigt fokus på tekniken. Stämmer det här påståendet att vi har glömt bort kompetensfrågan för själva användningen? Bara så att vi stämmer av att publiken, ifall det här är en enig konsensus runt det här. Är det så att vi har gjort saker i rätt ordning? Vi skulle bara fokusera först på teknik. Alla saker, det är, infrastrukturen är A. Eller varken eller. Varsågod. Och dröm till med något svar. Vad tycker du? Du får vara ärlig här. Du är ju inte alls... Nej, men alltså, jag ser att det är jättebra att vi gjort den här tekniken, men vi måste börja fokusera på användning. Ettan, helt enkelt. Ja. Men det var bara 2/3 som tyckte att det var... Ja, att det var det mest sanna. Kanske är det så att det behöver ta den här ordningen ändå. Att vi har förutsättningarna praktiska och nu behöver vi få användarkompetens. Tack så länge, Staffan, för den öppningen. Hoppas du får ut det av dagen som ni har önskat. Tack så mycket.